Vad är han? Jag ser att... Bakom dig! I never wanna hear you say... I wanna live that way... Åh, de här kör ju... Bro... Som har pickat... Den jävla CP-barn asså... Asså... Änta! B. Bomb. Sorry, I'm dead. What the fuck? Vad är det för vägg? Kommer att... Åh! Fan dig. Det är det okej, va? Nej, han dog inte alls. En till. Jag såg den där sprayen. Första. Blir retake eller vad? Jag tar den där. Ja, oj, oj, oj. Nu har vi flashes. Flashar, akta. Gått en bula jag bara. Det är så mycket flashes! Vad händer? En bula. Vad är det här? Är det en monster? Så vad är det där? Hur fan kan han ha gått ner? Vi rök. Kasta på sprutar. Jag kan inte röra mig! Ja. Nej. Nej, va? Vad ska jag göra? Vad gör du med? Han är donat. Åh jävla mån. Åh oh, jävlar! Jag flashade dig. Jag fick. Jag fick. Han är aslåg. De har inte fått ner bomben. Ja. Det är bara källa. Gröna och sajt. Sajt kan inte rota. Han är så låg. Han har rotat B. Jag slår på över. Fönstret. Flash. Akta UG på timing. Nej, nu! Åh, oh, det är många. Men, vad fan var det där? Minecraft villager. Du tog en nade! Du tog en nade! Brinner inte jag han. Djungel... Liv! Jag nejdar röken, valla. Åh, vart var jag? Varför nejd? Men alltså, varför lagg? Okej! Okay. Ja, jag hade inte dött om inte jag... Ja, men han stavar det fel igen, han ska... Han... Hjälp! Det är på visst där också ja, som slutar på oss. Alltså, bitch. Montana, Montana, bitch. Wait, what's your name, bitch? Yeah! Jag kommer inte att jag har Завали им, блядь, его сын, блядь, ебучий, блядь, блядь. Och flasha till er bakom, Filip. Ja, du... Jag poppade, jag sade flash, eller flash. Vad sa jag? Bakom. Säljer en flash. Jag undrar vem som är till. Vad sa du nu, Sick? Men jag hade inga förväntningar på dig att du skulle klara hoppet när du strugglar med att hoppa ut i window. Men vad är det nu? Vad bra. Nej. Ta timeout, vi måste reda. Nej, ta timeout. Men livsight ut.
Fan, oh. Smokade inte han? Jag fan, så smokade han väl? Jag tror nog. Två träffar. Åh, oh, tack! Bra att du lyssnar. Mitt på nära dig. Hög. Han är taggad. Vad gör han? Men alltså, chokar jag sönder! Nej, jag var bara 33. Synda kan main plant. Fuck. Livs. Men här ser du på dig från mig, asså. Alltså, slope, en kom. Jalla, vad är det? Tycker du blir slaktad, Filip? Kommer med. I mollo. Oh, han... Preach idag. Bra preach, Milt. Ja, bra predika. Oh. Jag dog! Just det, sa jag. Åh, lära.